Ja, välkommen till Albi, Sven här. Det är dags att testa Pandy drickor här. Jag har fyra stycken av dem som jag tycker är godast. Då har vi då Apple Strawberry, Iced Tea Peach, Raspberry och Pineapple. Vi ska då ta reda på vilken som är godast i ordning. Så ställer de lite grann åt sidan här och tar vi öppna den första. Apple Strawberry. Jag har smakat dem tidigare och jag vet hur den här smakar. Alltså den är riktigt smaskig. Det är 0 kalorier i den och 0 socker. Helt klar och godkänd. Vi tar nu den här nästa då, raspberry. Den här luktar gott. Det är precis som här, inget socker, inga kalorier. Alltså den här var också riktigt god. Så det är väldigt svårt att avgöra exakt vilken placering de ska ha. Ananas eller persika. Vi tar det som är sötast först. Jag tror att den smakar sötast av allihopa, men det är ju inget socker i den. Ja, precis. Den smakar ananas. Verkligen. Jag tror nog att jag har ställt dem i den är goda. Sen kommer den. Och vi kör på den här Iced Tea. Nästan beredd att flytta Iced Tea hit. Ja, men har vi då ordningen här. Apple Strawberry, den är godast. Och sen kommer då Raspberry. Iced Tea Peach. Och sist men inte minst Pineapple. Den är... Och de här fyra så var den minst godast. Men den funkar. Vi ställer drickorna åt sidan. Ja men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag gör idag på ett eller annat vis. Och inspirera er till att testa Pandys drickor. Alltså de funkar jättebra. Alltså svalkande goda nu när det är så varmt ute. Så ses vi i ett kommande klipp. Får ni ha det. Ciao.